Jag ska beräkna värdet på k om funktionen f av x är lika med det här och funktionens värde när x är lika med 4 är lika med 5. Det jag gör då är att jag skriver om det här funktionsuttrycket där jag ersätter f av x med en 5 och alla x som finns där då med en 4. Jag får då 5 då lika med k är kvar, k multiplicerat med x-värdet som är 4. Plus 3. Sedan så subtraherar jag 3 på båda sidor. Jag får då 2 är lika med k gånger 4. Det är alltså 4 stycken k. Och så sen delar jag med 4. Delar med 4. 2 genom 4. Det är 0,5. Lika med k. Så svar. K är lika med 0,5, eller om man vill skriva det i bråkform så skriver man k är lika med 1/2.